Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag trolla bort... jag har suttit och klurat lite på trolleritrix. Nu tänkte jag trolla bort den här pennan. Så vi kör. Den är borta. Och ifall ni kunde lista ut det, då är ni... Jag blir duktiga. Men man kan ju tjej trolla fram dem. Ifall man är en typ riktig trollkor. Eller är bra på trolla. Så då kan man bara typ böja sig ner. Och få fram en penna. Som ni ser. Och det är mycket enkelt. Man gör bara så här. Man gnuggar. Och här gnuggar jag. Så att den är precis vid kanten. Så gnuggar jag. Så släpper jag den i knät. Och fortsätter jag. Och så är det bara att gnugga upp. Så då var det en liten liten like, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då.